Avgör vilket uttryck som är störst. 2 upphöjt till 68 eller 8 upphöjt till 30. Vilket är det större talet? Okej. Några vi kanske var, men det är självklart, jag vet. Men annars om vi ska jämföra potenser så här, så är det bra om vi har samma bas. Då är det mycket lättare att jämföra. Vi ska se vad som händer. Ja, 2 upphöjt till 68 kan väl hålla som 2 upphöjt till 68 nu. Men om vi tittar på det här 8 upphöjt till 30. 8 upphöjt till 30. Kan vi skriva det på ett annat sätt? Ja, det kan vi. För jag råkar veta att 8, det är precis samma sak som 2 gånger 2 gånger 2. 2 gånger 2 gånger 2 är 8. Då är det det vi ska ta upphöjt till 30. Men det här inom parentesen, det vill jag hellre skriva som 2 upphöjt till 3. Och sen är det det som är upphöjt till 30. För 2 upphöjt till 3 är precis samma sak som 8. Och det är 8 som ska höjas upp till 30. Men då hade vi en potenslag som sa att i det här fallet så kan vi bara multiplicera exponenterna. Så det är samma sak som basen 2 upphöjt till 3 gånger 30. Och 3 gånger 30 är 90. Så, 8 upphöjt till 30 är precis samma sak som 2 upphöjt till 90. Vi har bytt bas på det sättet. Och då har vi samma bas. Då kan vi jämföra 2 upphöjt till 68 med 2 upphöjt till 90. Vilket är störst? Ja, tar jag 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 90 gånger så får jag ett större tal än om jag tar 2 gånger sig själv 68 gånger. Så mitt svar är att 8 upphöjt till 30 är störst. Och för att kunna avgöra det så vill jag skriva potenserna så att de har samma bas.